Välkomna till äntligen en ny podd med mig, Love. Idag är det lördag, men jag spelar in den nu på fredagen. Och som ni har sett så har avsnitt 4 kommit ut. Men vi har ju pratat om läskiga filmer. Och jag vet ju liksom inte riktigt vilka läskiga filmer mer som finns. Det finns ju fler läskiga filmer. Jag tycker liksom Tjuvarnas jul, den nya, alltså den är lite så här läskig också. Men det är nog liksom, alltså det är ingen fara. Men alltså, jag tycker ändå den är läskig i kategorien och så, med tjuvar och bovar och gangster och... Det är massa som händer i den. Jag ska bara byta rum, jag kommer tillbaka snart. Så, nu är jag tillbaka. Ni kanske hörde min lillebror där ute och min mamma och mamma sambo. För att de sitter liksom där ute. Men här inne är det mycket bättre ljud. Så, till Tjuvarnas jul. Jag tycker den är väldigt bra. För att liksom, den har tjuvar och... Alltså den är lite läskig. Men liksom ändå att liksom... Den alltså... Förstår man att... Vad kan man säga liksom om det? Man förstår kategorien. Och att den är lite läskig och... Jag tycker i alla fall att den är lite läskig. För att Charlie hon är på ett barnhem och... Sen ska hon liksom gå ut och hon den andra som är ihop med en annan tjuv, jag vet inte vad han heter, men Karen, jag vet inte. Hon ska föda ett barn och Charlie hon vill ha en lilla syster, men det blev en lillebror. Alltså hon ville liksom ha en lilla syster för att hon var också en tjej. Och så stack hon iväg, men utanför porten hon stack iväg kom det en trollkar. Och den trollkaren sa då till henne att gå in igen och prova en natt och sov där. Så gick hon in igen. Nästa dag så träffar hon. Alltså han sa så, vi träffas nästa dag. Så nästa dag träffar hon honom utanför porten. Och så åkte de iväg till någon trollkarsfest eller marknad. Det är där det händer en massa coola saker. Men mer än så kommer jag inte berätta. Det får ni göra om ni ser på filmen. Den kan ni hitta på Netflix, Swefilm och... Swefilm hackade. Så använder inte Swefilm. Men Netflix och Viaplay, det finns. C-more och massa andra. Där kan ni hitta den. Men vi ska faktiskt inte bara sitta och prata idag. Vi ska också höra på lite låtar. Och liksom, jag älskar ju att spela låtar här. Men det är en jag älskar mest. Och det är Hanger. Alltså den är ju bra, bra budskap. Och du älskar den. Så jag tycker här kommer Hanger med Molly Pettersson som var med 2016 var med i Melodifestivalen med denna låten. Här kommer Hanger med Molly Pettersson. High and low, start riding on a tidal wave. I feel the rush, but then you're always on your way. We are dust, but I keep chasing. You can be the one I need. But I've got a hunger. Yeah, I've got a hunger. Yeah, I've got a hunger. Got a hunger. And it's killing me. Going under. Going under. That I'm meant to be.
Härligt. Alltså jag älskar bara hanger. Alltså så liksom till andra saker också. Nästa veckas tema, det är glada filmer. Som ni kanske hörde på livepodd, så har vi ju haft väldigt glada filmer som vi ska prata om. Sune på bilsemester, Sune i Grekland. Och så har vi såklart Sune i fjällen. De kommer vi prata om. De har jättebra humor. Jag älskar de filmerna. Det är så roligt med den där GPSen i Sune på bilsemester. Agneta Schödin. Hon pratar i den där GPSen. Så liksom i början liksom hon bara så här: hej, jag och du Rudolf ska ta oss nu till denna färd, till denna destination. Och sen så när de kör in på den här båten så har de råkat ställa sig fel, kört in genom fel ingång. Så när de ska ut så kör de baklänges. Och då liksom bara hon, Agneta Schödin, hon bara: du kör baklänges. Var god och vänd framlänges. Och så är det väldigt kul. Och sen hon bara liksom Karin, Rudolfs tjej då blir det. Nej, Rudolfs fru. Karin, hon bara liksom så här: nej, jag orkar inte med Agneta Schödin. Hon bara så här: Vi behöver starta. Vi behöver starta. Och sen Karin, hon var hans fru liksom bara: jag är så trött på den där Agneta Schödin. Så kastar hon henne ut i skogen. Hon bara: jag kan inte simma. Men faktiskt, det mer än så berättar jag inte. Jag ska berätta sen lite mer om Sune i Grekland och han impar på lite tjejer. Men först tar vi Nano med Hold On. I close my eyes and I pray for a break. I can see everything going my way. Take a deep breath as I am against play. And I know I got to be brave. You gotta have the patience, I believe you're gonna make it. Gotta hold on. I know you're crying on the inside, but you fake it to make it. Gotta hold on. You gotta have the patience and believe you're gonna.
Lifts my head up high, she gives me all that I need. She picks me right up when I'm down on my knees. You gotta have the patience and believe you're gonna make it. Gotta hold on. I know you're tired of surviving, but you gotta keep on trying. Gotta hold on. Hold on. Vi har precis hört Nano med Hold On. Perfekt. Tillbaka till Syne i Grekland. Jag älskar den. Den är så himla, himla bra. Syne i Grekland, alltså det är ju en film där han impar på tjejer. Han ska alltså åka till Grekland för att han fick en gratisresa. Rudolf alltså. Fick en gratisresa till Grekland. Och då har han så här familjemöte med, ja, ni fattar liksom. Familjemöte med familjen liksom. Så berättar han då, vi ska till Grekland. Ja! Man är bara liksom, ja! Och det är jättekul. Och sen så åker de till Grekland, så händer en massa märkliga saker. Han tappar kalsongerna på flygplatsen, så de får censurera honom. Jättekul. Han står bara i kalsonger där, Rudolf. Och så frågar hon där, som ska kolla honom i säkerhetskontrollen, bara så här, har du nålar i kalsongerna? Han bara säger, ja, det är väl inte så vanligt. Eller det är väl väldigt vanligt. Det är inte ovanligt. Vem har inte det? Så det var lite kul. Och sen så åker de till Grekland. Och där hände en massa märkliga saker med hans tjejer och så. Men jag tycker vi har haft det jättekul idag. Berättat om roliga filmer, läskiga filmer och massa sånt. Tack för att ni lyssnade idag, och så ses vi i nästa podd med Robin, vår hemliga gäst, berättar jag inte. Men den kommer alltså ut i morgon. Tack. Hoppas ni får en fortsatt trevlig helg, så ses vi imorgon. Hej då!